I think we all feel incredibly concerned by everything Mrs. Pony has told us about her country of South Sudan and the acute water shortage the children face. Thank you. Before we finish this day, I would like to welcome Göran Santa Claus Backman. Tack, Magdalena. Tack. Mrs. Pony. Som representant för kommunen har jag fått förtroendet att köpa en julklapp till Mrs. Pony. Do folk in your country give Christmas presents to other folks? Some do. Some? Aha. Why don't allihopa give? Nej. Sorry. Yes. Nej. Ni kanske inte känner till svenska jultraditioner. För att till exempel hemma hos oss till exempel så startar julen med kalanka. Ja, kalanka, det är alltså en rolig film. Råttan Musse som då gör ute på husvagnssemester åker en så här. Då måste man sitta bänkad i Sverige. Det är nästan lag på det. Fast själv så sitter jag och säger. Ja visst, matkoma. Eller hur? Man äter ju så mycket julmat. Man äter sill, man äter lax, man äter prinskorv, man äter köttbullar. Snålvatten rinner till nu. Eller hur? You feel hunger? I'm starving. Nubbar tar man, nabs. Alltså nubbar. Och då är det inte så konstigt att man åker dansa. Don't översätt this, please. Öron, no ears, no tails. Har man då tagit ett par nubbar så blir det lätt att... Oj, yes. Ursäkta. Då har vi ju... Vi har ju mellandagsrean. The middle day rehearsal. Do you have that? Ja, just det. Så vi ska avsluta det här nu. Inom kommunen har vi samlat ihop pengar. 1500 kronor. Och det är ju inte så illa. Med tanke på att en vanlig svensk lägger ut 3300 på julklappar. Skulle kunna tro att Miss Pony är hälften så mycket värd. Ja, för att överbrygga våra kulturer så skulle jag vilja skicka årets svenska julklapp med hem till Sydsudan. From all of us to all of you. Very, very happy Christmas, my little pony. Yeah. So now you and all the children can make bubbly water at home. Amazing.